This is Trendy Mexico. Sista gigget på den här ryska turnén. Nu är bara resan hem kvar. Idag åkte vi buss i 15 timmar. 16 timmar. Och hittills har vi åkt 540 mil. Gjort 9 gigs nu. Sett 2 lik. Vart livrädda hela tiden, men det har ju gått bra. Nu är det bara resan. Det är en resa kvar då. Två resor, ett flygresa. En flygresa, så. Visst. Ja, det var ju sjukt igår. Jag åkte ju före till boendet. Ja. Och så kommer vi förbi och så ligger det liksom ett lik mitt i vägen. Och jag frågar. Han som ägde boendet, vad fan har hänt med honom? He is dead, sa han, bara flinade liksom. Och jag talade väl om för honom att jag var lite traumatiserad av, för jag lik ser man inte varje dag, någon som har blivit ihjälslagen liksom. Och då var det bara, welcome to Russia. Nej, men vi kom på samma väg, 2 timmar senare, så låg det ett lik där med vägkort framför. Så de väntar på att han ska ruttna bort den. Ja, de tar inte ens bort liv. Spasiba! Blöt! Blöt!
Butcher, butcher и... Да я уже сказала, что хочу трусы и подарок. Bad. Bad? Bad. Нет, ну плохая. Я фактор инт. Проще говоря, он тупит, мы тупим. Саша, он не поймет. Ступит. Ja, men det luktar inte så illa. Nej. Nej, jag kan lukta hur mycket som helst. Jo, vad luktar det? Luktar det? Ah, fan. Oh, shit, det luktar typ kebab. Can I have a photo with you? Ja, photo. Ja, ja, of course. Jag har köpt det så själv. Kanske jag tror så. Ja. Jag tror att det är Kalle. Ja. What? Speak Russian? A little bit. Привет. Настроение. Det är ingen roligt att smarta. Har du ingen? Nu är vi på flygplatsen. Jag ska flyga hem. Tid. Jag känner mig väldigt fräsch, utvilad efter den fina semestern i Ryssland. Spa? Ja, det känns som att man var på spa. Fan vad skönt att åka hem. Hej! Det här är våran sista rapport. Spasmodik på Rysslands turné. Death Infernal Tour. För Amplified. Vi sitter på flygplatsen i Moskva. Vi har... Ja, fan vad... Ja, du behöver... Vi är inte spasmodig. Vi har åkt som förband med Demonical. Vi har åkt totalt 560 mil i den där lilla bussen. Och sovit i den. Jag har åkt 9 gigs. Bra gigs. Det var väldigt struligt med ljudtekniker och som inte förstår att... Sänk inte höj. Allting är bara på framfält. Vi lever ju i alla fall. Ja, det är ju över förväntan. Det har ju varit dödsångest. Det är över förväntan. Dödsångest har det varit nästan varje dag. Varje dag. Va? Varje dag har det varit. Varje dag har det varit dödsångest. I bussen. Ja. Han har ju kört som en dåre. Sergej var en buss och omkörning, så vi har sett av frukta på våra liv på de här 560 milen. Det är ju liksom det här smala vägar, två, ja, ett körfält, sen ska alla fordon som inte ligger med gaspedalen i botten, de ska köras om överallt liksom. Sen är det sen typ minnesmärken från folk som har kört ihjäl sig bredvid vägen. Det ser ut som gravstenar liksom. Ja, det ser man väl varannan minut eller? Ja, i alla krön står det sådana där. Och där kör han om liksom. Dag tre, då var första liket. Det låg en sönderslamsad människa efter vägen. Och sen är det liksom, ligger lik efter vägarna så... Det är ju inte det att man blir speciellt. Man blir ju inte mer avslappnad av det. Man kan ju säga att alla fördomar man haft om Ryssland har ju faktiskt... Det är ju sant. Det är ju helt sjukt. Ja. Det är väl vodka. Han drack inte rätt mat. Ja, eller hur? Det var lite ganska lite vodka ändå. Man såg liksom inte så mycket gubbar som ramlade runt i liken. Nej, precis.
Det var väl någon avdäckad alkis liksom i bussen, för så är det ju överallt. Ja. Så är det ju smedbacken också. Ja. Nej, och sen, nej, men det var dag tre också som den där pundan rev fram kniven på. Ja. Efter. Han hade väl lite magpåse, eller midjeväska. Det var ju då ni började bli noja att nu kommer han hugga kniven. Först började han prata sin i helvete med mig. Ja. Jag förstod inte vad han sa, för han pratade ju ryska. Ja, sen var han galen. Då försvann kniven. Det var Arran och TM som brottade ner. Så det var tur att ingen fick kniven i sig där. Det var ju något ställe som det stod någon skön lirare med bombajacka och pratade mobil med en kalashnikov på ryggen liksom. Inne på affären liksom, han gick runt där och sådär. Ja. Så mycket någonstans. Det var en skön lirare. När vi kommer hit så säger han att ni får inte lämna Moskva liksom. Vi måste säga att ni ska stanna i Moskva. Ja. Och vad fan händer om de blåser in en? Blir man våldtagen i fängelse? Blir man vill det? Ja, vi har ju varit väldigt rädda för polisen också. För att vi fick ju egentligen inte lämna Moskva. Men det gjorde vi. Åh, oh, Björn Pintor! Yes! Den ska vi ha. Ja, den tar vi. Eller vad tar vi? Roman. Du ser ut som en riktig ryss. Säg något på ryska. Säg något på ryska. Спасибо. Водка, да. Fan, vad grym. Vad kostar? 900. Sluta, va? Det är så jävla lite. Det är lite mycket. Nej, vi stod och fan tog. Nej, men... 4 pivo. Det är ju varm. Det är en som mopp. Man kan... Ja, så här. Det är perfekt. Det är kanon. Om man skulle köpa sig en balalaika. Perfekt. Nej, ska vi knyta ihop säcken kanske? Det här är det sista från Spasmodic i Ryssland för Amplified. Tack Amplified för att vi får göra videoblogg. Ja, nu ska vi ta oss igenom... Ja. Tjena! Hej! Kundrull! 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 Kundrull!